Hej och välkommen till en ny härlig decemberdag. Idag ska vi faktiskt ta och visa hur man kan blanda sin egen glögg. Det går ju såklart att köpa färdig glögg, men vad är nöjet i det liksom? Till det så har vi en flaska Shiraz. Det blir själva basen i glöggen då. Vi har lite okryddat brännvin, vi har russin, vi har pomeranskal, vi har kryddnejlikor, kanelstång, vi har ingefära och vi har kardemummakärnor. Och då gör vi så här att vi vill att den här okryddade brännvinet ska ta smak då utav kryddorna. Så vi tar och skeppar i ungefär 1,5 deciliter sådär i en burk. Och så tar vi pomeranskalet, i med det också. Ingefära ungefär 1-2 bitar torkad. Kanelstång, kardemummakärnor och ungefär kanske 6-8 stycken kryddnejlikor. I med det där, tjup. Sen ska det här få stå och dra sig ungefär 4 dagar. Vill man att det ska gå fortare, då kan man göra som kokare. Men att koka spritånger på öppen låga är väl ingenting som jag rekommenderar någon egentligen. Så att vi låter det här stå ungefär 4 dagar och så ses vi här igen. Så ska vi ta och koka ihop den här glöggen. Sådär, nu har den här fått stått i några dagar. Och då tar vi och kikar. Ah, doftar himmelskt, det doftar glögg alltså. Så vi tar och sila av de här kryddorna. De vill vi inte ha med i glöggen sen. Och så startar vi upp vårt härliga lilla stormkök. Va? Ingen i bilden. Det kan filma. Filma här, ja. Stormkök inomhus. Brände lite. Wow! Hela mamma kände det. Kände du det? Kände du tryckvågen? Ja! Shit! Shit alltså! Jag har varit lite lättare, så nu kommer det gå bättre. Oh, shit! Ja, här har vi då en flaska Shiraz. Syra, om det kommer från annat land än Australien. Ställer på här, spiller i. Då kan man ju ta hela flaskan om man har en nog stor flaska, tar i sen då. Russin, ungefär 1 deciliter russin. 1,5 deciliter socker. Och så i med brännvinsblandningen här, med kryddorna. Så, tjup. Ska det få koka lite grann. Och så tar vi och lyfter av den från stormköket så ska den här få svalna lite grann innan vi ställer den på flaska. Så där, jag städar undan lite grejer, glöggen har fått svalna. Så nu är det bara kvar att tappa upp den här på en behållare. Har man en flaska så går det utmärkt, har man en sån här liten karaff så funkar det också. Något sånt där. Ställ svalt i kylskåpet tills det är dags att ha glöggmys. Det var allt för idag. Ses vi imorgon. Hej då!